Jag är hingstansvarig och jag har ansvar för allting runt omkring hingstarna. Frys, fresh, semin, logistik. Passion, respekt och integritet. En vanlig dag börjar jag med alla beställningar fram till runt klockan 11-12. Och sen vi förbereder allting, alla seminlådor och förbereder alla hingstar för samling. Och sen vi börjar samla, fixa alla doser och börjar packa och skicka allting. Ja, ganska mycket. Mest kontorsarbete, men logistik och alla logistik runt omkring hingstarna. Jan Kajonne Ken var brukshovvinnare. Det var första hingst som var utbildad från Lövsta. Och det var ganska bra teamwork. Så det, och sen förra året när vi har haft självklart två bruksprovvinnare. Det var också en väldigt bra